det en hård fight där inne I första kurvan. Då såg ut som att någon tappade trampan där. Vi ska se här om det är Indava som har ledningen upp från första kurvan. Och sen är det en hård fight om andra platsen. Är det Kasper och Jakob? Vi ska se här när de kommer in på sista rakan. Men det är i alla fall Ida som har första platsen. Andra platsen går nog till Tobias. Och tredje platsen till